Take two, Viktor. Hur är läget? Men det är bra. Släpp gårdagens match och så fullt på morgon. Ja, vi släpper den om 2 minuter när jag klarar min tur. Vad säger du om det? Det var en tuff kväll i Big Hop Center. Nej, men jag tycker vi slarvar iväg det. Jag tycker inte Växjö är bättre än oss, utan vi ger bort några puckar. Någon onödig utvisning och någon indianare, så att... Utöver det tycker jag inte de är så mycket bättre. Men sen absolut, som vi spelar de sista 15 minuterna, så ska vi vinna matchen om vi gör det från start. Så att det får vi se till i mål. Ja, precis, för att vi kommer ut i tredje perioden. Är det 0-3 eller 0-4? Men sen känns det som att, om du säger där, sista 15 så är det påknapp på något sätt. Du står för 2 pinnar och en stolpträff ifrån 4-3 liksom. Alltså, vad är känslan efter de 15 då, om man säger så? Nej, men bra. Jag tycker vi åker mycket skridskor, vi spelar på, vi vinner mycket andra puckar och vi känns mer hungriga liksom. Som att vi inte har något att förlora, vilket vi inte hade liksom. Det var bara ute och köra och så ska vi egentligen känna direkt här från start, egentligen alltid. Så att det är bara... Starta med det här imorgon så kommer vi göra en jävla bra match. För egen del så känns det som att du har inlett säsongen på ett skönt sätt liksom. Du har fått igång produktiviteten och ja, det känns fin där ute. Hur tycker du själv? Ja, nej, men det känns bra. Det är kul att spela i Sverige igen och speciellt Oskarshamn. Det är svinkul hockey, så det känns bra. Jag älskar att spela inför publiken här också. Det är superkul, så det... känns bra, men jag känner jag kan bättre också. Det finns mer att hämta och det ska bli kul med matchen imorgon igen. Ja, på tal om match. Är det många som stör här nu? HV borta. Många borta supportrar åker med. HV förlorade också igår. Mycket revansch, lust i den matchen. Vad tror du det blir för matchbild? Nej, men vi är väl... De två lagen som är i botten här nu, va? Det blir en jätteviktig match för oss. Så superkul och jätteviktigt med stödet som fansen ger oss, att de kommer med ner här till Jönköping. Så vi är redo för match och vi ska göra en jävla bra match imorgon. Det låter jättebra, jag önskar lycka till. Tack.